Tjena och välkomna till en helt ny video. I dagens video så ska vi köpa FIFA 22. Och vi ska köpa mitt nya lag. Och jag kanske ni undrar, men Svante, du har inte alls råd. Du har ju bara 38 000. Jo, jag har råd. För att jag har precis sålt min Gundé för 16 500 grabbar. 250 miljoner. Och nu ska jag sälja min Alaba. Jag kollar på fotspel. Jordi Alba. Jordi Alba Ramos. 8200 och lägger upp den för 8000. Jag vänta, chilla. Måste bara stänga min dörr. Min brorsa skriker på spelet. 8000 lägger vi upp en för, han går för 8200, men han är snabb, eller så lite snabbare. Där gör det Alba, bort i klubba. Sen har vi en... Jag vet inte riktigt om vi har råd med det. Men det är Paul, just det, han har varit så jäkla bra. Oj, han kanske inte är smart att sälja honom. Det värsta det blir att vi får köra med Lemar ett litet tag. Eller, jag vet inte, men... Vet han? Rikis. Eller, nej, vad heter han? Jag lämnar bort. Lista på marknaden. Kan jag få? Tack. Därför blir... Så jag tänker vi köper in La Cora. Som första spelaren. Och då kollar vi vad han går för på footspin. Nej, det hade varit nice att titta med skugga också. Där har vi han. Lacroix in i klubben. Då har vi 18k kvar. Nej, 25. Oj, vi fick alla bara så direkt. Nice. Då har vi nog råd med Fekir och... Jajamensan, det blir... Jag vet inte, folk säger att han är bra i testan. Jag tror han är ganska dyr faktiskt. Han länkar med Lacroix. Som är en av de bästa mittbackarna på spelet, säger folk. Eller snabbaste. Skit i. Folk säger att han är bra i alla fall. Jag har bytt liga nu till Bundesliga eller franska. Inte franska ligan. Fransk tema. Skugga. Många saker. Varför vill man ha den här? Det är 8 meter liksom. Nej, 77 var till och med. Då har vi 20 kvar. Han var billig än vad jag trodde i alla fall. En sak som är säker. Mm.
gick jag mycket billigare än vad jag trodde. Och sen jag gick för typ 10. Och sen har vi en spelare kvar bara. Kingsley Coman. Vi har 16 kvar. Här finns han inte för mig. 16 000 har jag. Vi har inte råd med han just nu, fast har vi någon på transferlistan. Jag ska kolla vad han går för först. Kingsley Coman. Jag får typ gå den för 36 000! Ja, vi får hitta en ny vänster ytter för det där. Kan ta tag till så. Alltså egentligen funkar ju. Jag vet, jag har inte högt vad jag har hittat långt. Den här funkar ju egentligen, men ni ser ju nu. Jag måste kolla. Sant Maxima. Undrar vem som är bäst Bamba eller Sant Maxima. Skit i, vi kör Rodrigo här så länge. Så, vad tycker ni om mitt nya lag? Ska jag köpa tillbaka mitt gamla? Vad ska jag göra? Vad tycker ni? Det här är mitt nya lag. Och sen när vi får coinsen, då ska jag uppgradera den här till antingen. Jag vet inte, antingen en annan eller för alla med det. Men först ska vi nog få in Kingsley Coman där. Men det här är vårt lag just nu. Ni får kommentera vad ni tycker om det. Och sen ska jag ta ut Ricardo Pereira och vi har just nu 15 på klubben och en på transferlistan. Och sen på truppbygga utmaningar. Jag kanske ska göra klart. Men det var allt, eller vänta, vi kan kolla lite annars på Seba. Nu blir den här videon skitlad. Ja, det var allt för den här videon. Glöm inte att like och prenumerera, så ses vi i nästa video. Hej då!